Varför har vi fortfarande ingen hållbar klimatpolitik? Ett av skälen är att det finns starka ekonomiska intressen som vill något annat. Låt mig berätta ett exempel om hur cementindustrin har påverkat handeln med utsläppsrätter i EU. I början av 2000-talet matade de in felaktiga siffror i systemet så att de fick mer utsläppsrätter än vad de behövde och som de sedan sålde för 5 miljarder euro. Det finns tillfällen när det är rimligt att ge företag gratisrätter, som stålindustrin, men det gäller inte cement. När vi skulle reformera handeln med utsläppsrätter försökte EU-parlamentets miljöutskott rätta till det här. Men cementlobbyn satte igång en stor kampanj, påverkade politiker och fick behålla sin gratistilldelning. Vi uppmanar andra att berätta om sina fall de har sett företag underminera klimatpolitiken. Vi behöver reglera lobbyismen och se till att rädda jordens klimat.